Stella Zeta och välkomna till avsnitt 39 av Stellan-vloggen, ja! Idag är det lördag den 7 september 2013 och jag tänkte läsa lite kommentarer. Först har vi Sund och Fin som säger så här: snyggt, Mr. Red Helmet, jag gillar det. Men du, det är grymt tråkigt att spara ut hår igen. Jag brukar klippa mig med jämna mellanrum och det är roligt att klippa av det, men tråkigt att spara ut det. Så hoppas du har bättre tålamod än mig. Inte direkt. Sen har vi Sara Modig som säger haha, jättefint, tack så mycket. Sen är Binesen här och säger lekar, puss. Sen har vi Amanda Evanne som säger att hon tycker att jag är söt. Nej men no. Och sen så säger Anonym: hej, jag såg dig på Rambergsvallen, hållplatsen, en gång. Och sen så säger Anonym samma sak igen. Så kanske råkar klicka två gånger. Och idag ska vi leka Var är vi nu? Där jag och Peter är på olika ställen. Ni ska inte svara i kommentarsfältet den här gången, utan ni ska svara i ett mejl till stellankarlsson@mail.com. Alltså mitt namn @mail.com. Inga punkter eller någonting. Och leken går till så här. Ni kommer att få se några videoklipp där jag och Peter säger var är vi nu? Och så ska ni försöka lista ut vart vi är. Och ni får 3 poäng om ni lyckas lista ut vart vi är geografiskt. 1 poäng om ni lyckas lista ut vad för slags plats vi är på. Låt oss säga att vi är på Liseberg till exempel. Om ni lyckas lista ut att vi är på ett nöjesfält, så får ni 1 poäng. Lyckas ni lista ut att vi är just på Liseberg, då får ni 3 poäng. Ni hajar. Så här är klippen. Var är vi nu? Var är vi nu? Var är vi nu? Vart är vi nu? Var är vi nu? Och så får ni helt enkelt försöka lista ut vart är vi nu? Så får vi se vem som vinner. Jag tror kanske att jag avslutar röstningen när jag har fått kanske typ 10 svar eller någonting. Okej, tack för att ni tittar. Okej, har ni någonting annat så skriv det i kommentarsfältet. Puss, puss. Hej då!